ஆகிட்டா வட்டவன். Men det är nog bli exalterad. Men som sagt, han är ju... Nu är han ju som, om man säger, vanliga jag jämfört. Ja, absolut. När jag var här förra gången och ni åkte in. Ja. Då ser man ingenting. I alla fall inte jag. Så ser man. Precis det där.